Hey!
Das Tor! Ferra, Ferra! Bravo! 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 Divo, divo, divo! Ehi! Thank you.
Va? Var det full system på mål? Vad hände? Jag fattar inte vad som, jag vet inte vad som hände. Ja, jag vet, jag har ingen aning. Det var någon som rusade in och skulle nicka och någon, ja, det är ju inget fel i det. Nej, men jag vet inte. Det är någon som hetta, hade heta känslor egentligen. Thank you.
Vänta! Pappa, kan det känns? Ja, jag tar det.
Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Go!
Yeah.
Nej, nej, nej!